Hej och välkomna till en ny Roblox-video. Ni ser här att jag kör i Brocaven. Fast de kläderna vi har på oss nu, de ska vi inte ha. Utan de kläderna vi ska ha. De kläderna vi ska ha. Det är inte den där. Vi ska se ut så här. Okej, då sätter vi igång. Okej. Ja, vad väljer vi? Vad säger som en skateboard? Nu ska jag bara välja hus. Okej. Byrådex. By Robux. Nej. Cancel för att ta. Om vi inte har råd så måste vi hitta ett annat som vi har råd med. Det här har vi råd med. Ni tänker vad jag ska ha för hus. Det får ni se i det där Roblox-video. Där står det, för att byta hus måste du vänta i 10 minuter. Det vi ska ha för Gillar du att vänta, Svante? Faktiskt inte. Vem spelar du med nu då? Jag kör med min lilla syster. Kör, Palle! Hej, jag är Svantes lilla syster och idag ska jag vara med i hans blogg och spela med han. Och därför jag... Eller vänta. Vad spelar ni för spel? Det är ett spel som heter Brocaden och det är i Roblox. Och då ska vi alltså... Nu ska jag försöka komma in på min stora brorsa Svantes... hus. Jag heter Polly och min storebror heter Svante. Det kanske ni vet redan. Är det han som sitter där bredvid dig? Ja, det är det. Häng på honom. Jag tänkte. Åh, nu är vi tillbaka till mig igen. Så jag tänker visa rummen jag tänker sova i. Nej, först ska jag bara trycka på min lilla syster. Och sen ska jag... Men Polly, jag vet hur man gör. Du behöver inte komma. Ni både spelar spelet och är tillsammans. Ja. Ja, det är coolt. Okej, vi fortsätter med min Roblox-video. Jag tänkte att vi skulle åka till stranden. Okej, vad ska vi göra där? Sola och bada, tycker jag. Okej, så vi kan gå ut. Jag siktar in sig. Nu går vi iväg. Okej, men hur ska vi ta oss dit? Det är en bra långt bit. Vi har inget att åka på. Så då ska vi se. Vi kanske har någon cykel eller någonting. Polly, nu ska vi resa. Sisten till stranden. Nu är jag på väg till havet. Fast det börjar bli kväll. Och... Havet inte ditåt, då är det upp hitåt. Fast jag vet inte hela vägen till havet. Så det är lite svårt. Men jag och min storebror jag tävlar och jag är ändå längst fram. Så, men jag hoppas jag kommer vinna. Men gud. Vänta, är det hitåt?
Nej, jag har kört fel. Nej, jag har kört fel. Och nu är jag jättenära havet. Nej, han är före mig. Aha, jag hann före dig, Polly. Haha. Nu ska vi segerdansa. Det här kallar jag mina segerdans. Okej, måste fixa till min frisyr. Oh yeah. Ni kallar mig, det är nog ingen i världen säger att jag och Polly har det extremt det största krig, sjukaste prankkriget i hela världen. Jag tycker faktiskt att Polly har gått ett steg för långt. Hej. Och gilla och prenumerera på min kanal.